Hej, vi har försökt spela in några videos. Men det gick inte. Men jag har offrat mig. Det avbröts när Nia tyckte det var kul för att det var hennes idé, men... Jag offrar mig. Men vad heter det? Ja. Nu då? Vad är snart? Vad heter det? Jag började svaret. Jag började blått fast det blev Nu, typ... jag då? Jag blekte det så att det är typ röstfaktigt. Och det här är Nia som jag har varit med innan. Och imorgon ska jag till Ullared. Du kan inte engelska. Men det är jag och en annan kompis. Hon bara frågade mig nyss bara typ 40 minuter sen bara, du börjar med till Ullared imorgon. Och jag bara, det går bra. Vadå, det är Thomas som får mig mardrömmar, det jävla CP-lärare. Nej men vad händer? Det blir väl varmt. Jag är polis. Jag ska äta upp en svamp. Men usch Nia. Gör det. Eller usch Nia. Du åt upp min svamp. Och jag gjorde den till en. Så jag blir inte unicorn. You are a unicorn. Och nu är jag Nia. Nu är Nia. Nia vill ha godis. Är det gammal godis? Är det Nia? Ja. Det kan vara lite hårt, men det är inte så här gammalt. Okej, nej, ät inte. Jag heter inte. Jag råkar heta lite ögonskugga i. Så att det ska hon inte äta. Jag gjorde det. Var det inte gott? Det är lite Jag har lite lust att göra det redan. hon Hon drömmer av den. Jag kan inte Pokémon. Är det ett Pokémon-kort? Nej men unicorn. Nia var så jobbig. Hon sprang runt och drog mig i håret. Nej, hennes morsa och syra bråkar det. Jag min syra är CP. Ibland. Ibland. Vad är klockan? 20:10. Och du skulle hem 8:30. Nej men bajsa. Tror du att du måste ringa dina föräldrar snart? Ja, men nu har jag bara, hej då. Nej! Okej. Mamma. Men det kommer avbrytas. Ja. Men vi kan göra en annan video. Så, kommer en fortsättning.